När får vi se dig i Let's Dance, Jonas? Undrar vi också. I Let's Dance? Oh my god, jag ryktet säger att de har varit och ryckt i dig. Kanske är möjligt, men jag menar, jag skulle jättegärna, jag menar, kommer frågan igen och det funkar. Självklart, vem vill inte vara med i Let's Dance? Jag menar, jag vill inte. Jag känner så här, jag dansar inte så jättebra. Man går ner i vikt som attan, ja. Och sen känner jag så här, man skulle kunna göra lite bättre och lite roligare, för jag tycker ibland så här med stylingen och så där i showen. Förstå, komma ut liksom, man kommer lite så halvmullig som en annan är och ska dansa disco, ha värsta så här Swarovski-dräkten uppdraget ner till naven med en boa och så kör man bara järnet. Men nästa år då? Ja, fråga dem, absolut. Ja. Absolut. Men då kan jag ska dansa skiten av här, kan säga. Hoppas de hör det här. Här har vi ju lösningen också. Du ska ju ligga med din dansare. Ja, men gud, vad bra. Där är det ju. Då gör vi två flugor på smällen. Ja. Herregud. Kanske till och med bli bambinos på vägen, förstår du? Föds en liten kille med små korta tajta shorts och bara dansa liksom. Perfekt. Rumba perfekt. Liksom vid 6 månaders ålder. Jag tycker du ska välja att ta Sigrid. Dansa med Sigrid. Ja, men hon är snygg. Var inte hon som Anton dansar med? Jo. Ja, perfekt. Just det. Lite bystig och lite det är det är grejer bra. Där. Ja, det är bra. På fredag händer det grejer på Berns. Yes, på fredag så gör jag mitt eget lilla så här toppmodell live event. Men jag kallar det för toppmodell Sverige VIP. Så då får fans som har gått in på min Instagram och man följer mig på stylist Jonas Hallberg, så jag har som en liten utlottning. Så då får typ 220 personer komma till Berns och träffa mig och 6 av mina babes. Varav vinnaren och den som kommer tvåa och lite härliga killar som Kevin och Sanell och Kostas och Jennifer. Och så det är så himla kul. Just det. Det är lite hemligt fortfarande vem som vinner på torsdagen. Yes, naturligtvis. Självklart. Får jag fråga, är det vanligt att när du är ute och går som en vanlig människa på stan att folk kommer fram till dig och liksom vill ha en bedömning om de har en framtid som modell? Nej, inte så mycket så. Men det har varit mycket så här på Facebook och Instagram. Inte så mycket när jag går på stan. Men folk är underbara när man kommer hem. Så när man kommer hem så här i en vecka så är det verkligen fantastiskt. Det är verkligen wow. Jag menar, när man har jobbat så många år som jag har gjort så här med mode och liksom varit med så här backstage själv och liksom fått fram stjärnor och så. Sen nu när man har varit på tv själv och kommer hem, folk är underbara och det är alla generationer. Det är allt från kids till teenagers till mormor, morfar, mamma, snygga killar, liksom businessgubbar. Alla kommer fram och ska ta en bild och en autograf och det är jättehärligt. Kan man säga någonting i procent? Hur stor del av befolkningen platsar som fotomodeller? Oh my god, jag menar i slutändan så är det ju inte så många som funkar. Du måste ha liksom åldern, du måste ha längden, du måste ha liksom, det är mycket liksom som ska in i det här paketet. Är det 3%, man kan vara så snygg ändå. Vad sa du? 5%, 10% av alla. Ja, nej, det tror jag inte. Men jag menar, Sverige har ju ändå liksom, jag menar, om man tänker på sådana stora internationella designers som kommer till Sverige och hämtar inspiration och stora modetidningar som Vogue och Harper's Bazaar som bara går omkring på gatorna. De går ju bananas när de kommer till Stockholm och Göteborg och Malmö och tycker att alla är så himla snygga. Är det så? Sen vet jag inte om jag tycker att folk är så här översnygga. Det är väl bara för att man är svensk själv. Men vilket är världens vackraste folk då? Jag skulle säga Brasil, Rio de Janeiro. Jag menar, åk till Rio, gå ner på Ipanema Beach eller Copacabana. Varenda kille står i speed och så tjejerna är alla bara står och shake their tits. Jag menar, det är helt fantastiskt. De föddes på gymmet. De föddes liksom som super duper models. Ja, men Italien då? Också bra. Ja, jättebra. Fast där händer något. De är snygga fram tills de är 23 och sen dör ju. Sen rasar tjejerna. Jag trodde det var Balkanländerna som kom med sina enormt höga kindben uppe vid tinningarna. Balkan är bra också, så här Eastern Europe och Russia. Men det är Balkan liksom, är bra. Mm. Ja, men det är lite för mycket ibland. Det är lite för brett och liksom... Jaha, jag vet inte, det är lite dragen, för bra. För mycket korsdrag känns det som. Det är väldigt djupsinniga diskussioner idag. Ja, ja. Men det här är ju ändå ett jobb, som Jonas sa. Ja, det är jätteviktigt. Ja. Det handlar ju liksom om utseende i slutändan. Mm.